Elverton presenterar Grisen Grisen. Välkommen till Selånger, en urgammal bygd som utmärks av dess vackra kyrka och de ljuvliga omgivningarna. Och här ser vi fattighjonen köa till Klemens kastrull. Men vänta nu, vad är det här? Jo, det är grisen grisen. Men alla i bygden vet att han inte är riktigt svin. Avundsjuka, jag är ren lorik och ni är fattig och lortig. Soppa! Nu ska vi se att grisen grisen går hem till kojan och särplar i sig hela soppa. Och det är sjunde gången idag han tar soppan av mig. Jag vill bara bjuda fattighjon. Nu har vi nog. Ja, det här var dagen då vi alla fick nog. Grisen, grisen, öppna dörren! Nej! Jo, du måste betala tillbaka allt du stulit! Nej! Vi har ingen! Du har allt! Nej! Öppna! Annars! Annars ska du ha! Vi kräver tillbaks allt du tar! Vi arbetar du själv! Nu vi kallar han med hat att driva in din själ. Äntligen har de gått. Stäck, säger jag! Det här är första gången jag knackar. Det är jag, mannen i hatt. Man har åkallat mig. Här är jag nu. I din koja. Jag besvärjer dig att följa med mig. Grisen grisen, han ledde savann med hatt genom de djupa skogarna, över de rangligaste broar och det längsta av appar. En app? Stå på belägg, det är ju en trapp. Ja, app. Och nedför det brantaste kullan, ända fram till fotografen. Fotografen? Ja, men det vet ju alla. Att det just i samma stund som ditt porträtt fastnar på pappret, då tar Belzebub din själ. Ja, hin håre. Tyst! Nu tar jag själ. Och så blir bygden av med sin nemesis. Nemesis? Ja, storiresvine. Men vad hände egentligen med grisen grisen? Vilken god smak du var på den här korven. Ja, vad har ni kravmärkt då? Och medan eftertexterna rullar så avslutar vi med några bilder från Medelpads pärla, Selånger.